har varit ute på havet. Kom tillbaka hit till skolan, till samma ställe där jag vaknade. Och hittade kistan. Och jag tittar här. Vad har hänt? Tre små ord. Jag blev besviken faktiskt. Sen hittade jag några ord. Jag tittade på de här och tänkte, det här måste vara ord som barnen har arbetat med. Men varför ligger de inte här? Nej, jag måste öppna och lägga ner dem. För det känns som att jag tror att ni har flera ord i era klassrum som ni har arbetat med. Som behöver ner här. Jag ska se här nu. Här är min kära nyckel. Så. Kära ord. Ägg. Ska se. Wow. Tälja. Att det är så fina ord. De ska ligga här. Men. Vänta nu. Här är det tomt. Va? Det här är ju min värdelåda. Det är här de starkaste orden finns. De starkaste orden som handlar om hjärta och smärta. Värdegrund. Ni måste hitta ord, ni måste hjälpa mig. Jag ska ge mig iväg redan i natt. På nästa skepp. Då vill jag ha ord här som handlar om hjärta. Jag är ganska ordningsam. Ibland så är jag slarvig. Ja, jag kan köpa det. Men jag tycker om att ha ordning och reda. Framförallt på ord. För orden betyder jag vore ingenting utan ord. Och jag vet ett sätt som ni kan hjälpa mig med. Här, nu ska vi se. Jag ska visa er. Här är ju, just det, titta. Ni känner igen henne. Här har ni ju jobbat med ord. Men jag måste säga, jag saknar någonting. Jag saknar, det skulle vara mycket lättare om ni gick in och titta här, logga ord. Logga ord, det är jättekult bara det ordet, logga. Här kan ni skriva, skriv in era ord, jag ska iväg, jag ska ut på havet igen. Jag måste lita på er. Det står ju allt här. Vilken klass går ni i? Förskoleklass 1, 2, 3, 4, 5. Spelar ingen roll. Ni ska skriva in orden. Skicka dem så jag får se dem ute på havet. Mm.